nya Volvo Duett. Den perfekta firmabilen. Lätt att stuva in i, lätt att köra. Samtidigt den idealiska familjevagnen. Elegant och säker. Allt detta och PV444-garantin därtill. Fullständig instrumentering med stöldlås. Volvo Duett. Två extra stolar. Bekväm plats för 7 personer. Bäddbar för semester och utflykter. Rejäl sängkammare. Enkel att ändra från personvagn till bruksvagn. Allt detta och PV444-garantin därtill. Förnämligt värmesystem med defroster och frisk luft. 60 hästars motor. Blixtrande acceleration. Bromsar i toppklass. Lamellglas i vindrutan. All denna säkerhet hos Volvo Duett. Ja, allt detta och PV444-garantin därtill. En Volvo Duett gör två bilars tjänst.